nu börjar publiken att riktigt tända till här. Och det är naturligtvis då Hugo Simon som det är frågan om. Som är så enormt omtyckt av publiken. Så att det är banderoller som åker upp. Och det är banderoller som inte bara talar om Hugo, utan Hugo blir livendig. Alltså, vi älskar dig. Det är en sån här effekt som han har åstadkommit från 1979, när han som första man deltagare i premiären på World Cup vann här i Göteborg 1979. Nu ska vi se hur han klarar det här på The Freak. Hans press som han redo. Gladstone har han vunnit med här. Men den pensioneras just här på Skandinavien och är då 17 år gammal. Och tänk att den vann då en klass bland alla de här storfräsarna. Så, en feg väg ska vi säga. Det brukar man säga i fälttävlans sammanhang, men jag tycker kanske man ska säga feg och klok. Ganska tyst nu. Den fullsatta publiken. Säkert. Åh, där var det snött på. Jag skulle tänka mig det är drygt 10 000 människor här på Skandinavien. Och det är fantastiskt. Och nu har han tre hinder kvar. Kommer rätt på nya. Och ta en ordentlig förhållning och en ytterligare en och måste pressa på och klara det där felfritt med mycket jobb och leder nu den här klassen med 15,5 poäng. I did it, säger han. Eller ich hab es geschafft. Eller vad han nu heter. Han är ju västtysk egentligen, men det är en liten historia det där. Nu han rider för Österrike. Ja, det var alltså publikfavoriten. Men han visste ju att han inte hade någon chans här. Han har haft svårt överhuvudtaget att kvalificera sig, trots att han är rankad som trea i Europa. Så hade han svårt att kvalificera sig just för de här World Cup-tävlingarna. Och där har han alltså klarat sig felfritt. Och säkert är det 1000.